står inför en helg, och det är inte vilken helg som helst, för nu drar sportloven igång och slalombackarna runt om i landet, de lovar att det kommer finnas snö där, och det är faktiskt rejält med snö på gång dessutom, så pass att det är varningar utfärdat, Madde, så att vi håller lite koll på vädret. Ja, det stämmer, det är ganska så bökigt. Vi har haft en period när det har varit ganska så lugnt runt vädret, men nu är det så här lågtryckens tid och besvärligt väderläge. Och vi har just nu ett djupt lågtryck vid Finska viken, det här lågtrycket kommer att fördjupas, och i samband med det så har vi ett omfattande nederbördsområde, och det här förstärks under dagen och så drar det in längs stora delar av ostkusten, och då får vi lite det här snökanoneffekten som vi brukar prata om ibland. Det fyller på, och just nu så har man en varning, en klass 1-varning som ändå är ganska allvarlig, utfärdad i Västerbotten och Norrbotten, och där kan det faktiskt fram till imorgon komma ungefär så här mycket snö, och så till det ska man lägga snödrev som fyller på ännu mer. Ja, det blåser lite dessutom. Ja. Så bara en kort översikt här, och sen har vi ett nytt nederbördsområde kopplat till den här fronten som drar in imorgon. Och det troliga är då faktiskt att det är landets södra delar som får räkna med en del snö. Okay. Och titta här, det här är, om man gör en sammanslagning av hur mycket snö det kommer, ungefär från förmiddag nu, fredag förmiddag, till lördag förmiddag. Och då kan vi titta i det här området. Framförallt i trakterna kring Skellefteå kommer det bli besvärligt. Och det är det här vi tror att de största mängderna kommer att komma. 20 kanske lokalt, drygt 25, kanske upp mot 30 centimeter snö. Det är mycket snö även för norra delarna. Ja, men du ser ju vilket område som snöfallet täcker. Och det går även en linje, eller rättare sagt, linjen går här nere vid Mälardalen, och det är extremt halt på många platser. Även om det inte faller så mycket snö här så poleras vägbanorna nu och gör att det är mycket, mycket halt ute. Och det har varit en hel del olyckor, ska vi säga, redan. Ja. Så att, Och det här området då, Götaland, större delen av Svealand i eftermiddag. Blåsigt vid kusten, framförallt snöbyar när man kommer upp här mot Gävlebukten. Och sen så är det vissa av de här som drar ner mot Stockholmsområdet. Men sen snöar det bortåt Värmland, Dalarna också. Men här är det inte alls samma kraftiga snöfall. Och samtidigt, längs delar av västkusten, det bjuds det på lite sol idag. De behöver sin sol. Det har inte varit mycket av den varan senaste tiden. Så lite uppsprucket här. Sen kan det falla någon enstaka snöflinga neråt, neråt Småland och möjligtvis ner mot Blekinge också. Men du ser temperaturerna. Precis, och då ska man tänka att det är de här i Göteborg och så vidare som får sportluna. Ja. De har sol och fint. Och så är de sig upp på vägarna här. Ja, men om vi går lite längre norrut, då kan man ju lista ut vilken väg man ska ta. Man ska alltså inte ta kustvägen, för det är där de största snömängderna kommer att komma nu det närmsta dygnet. Du ser hela det här området bökigt. Så håll er så långt västerut, det är väl rekommendationen om man ska köra upp idag. Den bästa rekommendationen är ju faktiskt att vänta till imorgon. Åk i helgen istället. Ja, när det har lugnat ner sig lite. Men sen när man väl kommer upp här, vi ser Storlien, Tärnaby, och ganska vackert väder faktiskt. Ja. Vintrigt och fint, och någonstans mellan 5 och 15 minusgrader. Och här är prognosen då för ikväll. Här ser vi ju väderläget om det är så att man ger sig av under eftermiddagen kvällen. Håll er inte österut, utan håll er längre västerut. Men samtidigt som då snön kommer, så är det ju minusgrader. Minusgrader i hela natten nu under det kommande dygnet. Och titta här under natten, alltså lokalt ner mot 10 minusgrader kanske, över de inre delarna av Götaland. Och sen imorgon, det här nya området ner över delar av Blekinge upp mot Småland. Lite osäkert hur mycket det blir, men det skulle kunna bli 5-10 cm av snö av det här. Och längre norrut då har lågtrycket dragit något längre norrut. Titta här på vindarna. Nu är de istället sydliga, vilket gör att det inte är fullt lika mycket snöbyar vid kusten. Men det blåser ganska mycket fortfarande. Men det blåser ganska mycket, och det är ju fortsatt vinterväder. Och vinterväglag framförallt. Och sen tar vi en kort titt här på söndagsprognosen. Ah, då är man där uppe i fjällen. Strålande vackert väder, eller hur? 5-10 minusgrader kan ju inte bli bättre, i alla fall om man håller sig i de här delarna. Ner över Sydsverige en front som är ganska mulet väder, runt nollan eller strax däröver. Och ännu längre norrut, där det bara fortsätter att snöa. Så vill man ha mycket snö, ja, Västerbotten, Norrbotten. Men besvärligt också kanske på flera platser. Ja, snö, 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 lite sol, ta det lugnt på vägarna och ha så kul i fjällen sen. Ja, bara åk så du ryker. Ja, det låter bra. Våren, den får vänta lite på sig.